Hej, välkommen till lösningsförslag på högskoleprovet 2018, vårterminen, provpass 4 och vi ska gå igenom DTK-delen. Här har vi en graf och tre spörsmål och det är om förlossningar efter IVF-behandling, det betyder in vitro Fertilis, fertilizing, behandling. Eh, det betyder eh, där ägg befruktas utanför kvinnans kropp. Här vi har eh, andel, andel förlossningar per startet cirkel. På höger sida och vänstra side vi har antal kvinnor och där vi har eh, år. Eh, moders, Moderns alder, moderns det vill säga kvinnans aldera. Vi går till 29. Första spörsmålet. För vilken ålder gällde det att det skedde 20, 20 förlossningar och att andelen förlossningar per startet behandlingscykel var 10 procent? Så, det vill säga vi vi har sju eh, förlossningar. Antal Antal här, det är delen. Ja. Anyway, där vi ser på oss. Ja, den är... Eh, 10% andelarna. Så det betyder den här biten. Procent. Och man kan eh, pröva och lära mig nya ting med de här programmen. Den här biten är procentdelarna. Uh, right, vad ska vi se? Vi ska se på 10% Det ska vara 10% här, det ska vara 7. 7. Så vad vi gör, vi kan eh, ta en linje här. Då. Jag ska en linje. Så når det rätt. Det så den är som är 7. Vi kan checka då, vilken av de är 20, då, Och så vi kan vi eh, raskt se på 10 procent också. Då. Eh, 10 procent här. Ja, någon sån. Men om vi ser på den 20, då, vi vad vi har. Vi har de som är närmare till skydda, de två. Den är närmare och den är närmare. Men andelen, andelen som ska vara 10% är den. Så jag kan visa den. Här är Den grafen som de ser med sorter punkter, det är andel Så. Som de ser på de två, andelen är mer än 10 procent. Vår letter är 10 procent. So, det betyder 25 år passerike, 26 passerike. Bye, bye till dem. Da vi har 42 för att svara alternativ 40, eh, 42 och 41. Så so, 41 42 BG2 är cirka 10 procent. Eh, 42 är mindre än sju procent. Mindre än sju procent för, för den delen, antal förlossningar. Det betyder, 42 så bye bye, då får vi bara se, som svar, 41 Vi går till nästa. Hur många fler förlossningar skedde bland kvinnor? Eh, 33-35. En bland kvinnor som var 36 och 38. 36, det betyder vi har denna, 7 och 83. Tre kategorier. Vad med den andra? Den andra är här, 33, 34 och 35. Hur många fler? Det betyder vi ska bara se på värdena och summera och träcka från varandra. Då. 33, den första kategorin är här, Vi ska se på dessa punkterna. Då. Och den andra är här. Så vad, vad kan vi göra? Vi kan raskt se att den är 120, För exempel, vi börjar med den första kategorin. Här då. vad är? Vi har 120 Och den andra, vi måste rycka är dag. Så, vad blir den? Den är cirka 105. Så vi har 105. Och den andra, vi kan raska och se på den andra. Det betyder också den andra och så 104 kanske. Ja, så 105 plus 104 då. Och vad med den andra, vi kan nog se på den raska också. De två är väldigt nära samma. Det betyder den var sista var 104. Vi kan ta för det här. Och eh, vi ser på den. Den är cirka 95. Okej, okay, 95 mot den, vad blir den då? 90. Det betyder 95 plus 90. Till slut, vad ska vi göra då? Vad blir den? Eh, 185 285 289 289, är det, är det riktigt? 180 185 285 289, ja, riktigt. Vi ser på den andra. Vad blir den? Eh, vi har 300, 325, 329. 329. Då, till slut, vad ska vi göra då? Träk den, för den större, den blir mindre. Var får vi? Eh, Visst vi har 7 här, det blir 309. Okej, okay, vi, vi får cirka 40. Då. Visst du glömmer dit ni så du har 40 mellan dem. Ja, Riktigt svar är det. Vi går till nästa. Hur stor var skillnaden avseende andelen förlossningar per starter cykel om man jämför 30 åringar med fem, eh, 40 åringar? Dvs vi ska se på 30 åringar. Hur stor var Skillnaden sin andelen. Vi ska se på andelarna. Andelen är den, det är procent. Och vi ska... Den andelen. Då. Och vi ska se på 40-åringar. 40-åringar här. Det betyder den här talet och 30 åringar här. Det betyder det här talet. Så vad vi gör, vi ska bara läsa dem då. Avläsa det. Då vi gör det. Vi, vi kan bruka linjerna. Ja. 30, vi börjar från här då. Okej, okay. den är första och den andra här. Förhållandet mellan dem är här. Då. Vad blir den? Eh, Visst, den är tis. Det ser ut som här, den är cirka som 15 Och du har här eh, 30. Här är 35, så kanske 32. Här är kanske 32 procent. Så om vi trycker dem för varandra då, 32 minus 15. Vi får eh, 15 sötta och det finns inte sötta, det betyder cirka 16 procent. Skillnaden var så stor, 16 procent, så svarar alla. Vi går till nästa. Myntstatistik. Vi har myntstatistik för att år och det är antalet 50 öringar, 1 kronor, 5 kronor och 10 kronor som präglas med årtalen 2000 till 2030. Här har vi tre uppgifter, vi börjar med en gång. Med vilket av följande årtal har cirka 100 miljoner mynt Prexlat. Vad vi gör, vi ska se på åren. Här är det 2000. Marker är 2000. Var är du? Är här. Det är 2000. Vi har eh, 2003. 2007. 2007, du är här. Och så ni. Så vad vi gör, vi ska nu summera dem och se vilken av dem är närmare till eller 100, eh, 100 miljoner. Så vi, va, vad vi gör, vi behöver inte se på dina bitar, vi ska bara se på den första. Den första, eller är det mer än 100? Som det ser, den är mycket mer än 100. Då. Så den är icke svar. Vad med den? 32, 54, 11, 30, så blir eh, 80, 86, 86, eh, 97, 97, den blir cirka 110 miljoner. Den är också större än 100. Bye bye. Eh, 50 miljoner, 80, 80, den är 50. 80, 95, 95. Ja, den är 95 och sånt. Visst, den är 600 och 1,5, det kommer här. 95, 90, nästa är 97. Då. Vad med den? Hund, sh, eh, Här är 20, 40, 60, 60, 70. Den är 73, cirka. Så den går inte, så den är närmast till 100. 100 miljoner, det betyder svar C. Vad vi gör, det är bara fokuserar på de första. Då. Det är grov eh, Vi går till nästa. Vilket svarförslag anger proportionen, proportionen mellan antalet 50 öringar? Antalet 50 öringar, alright. En kronor, fem kronor, tio kronor. Året ska vara 2008. 2008 är det här. Och det betyder att vi ska se på dessa kombinationer. Då. Så gå från där som du syns, det är lätt för dig. Till exempel, jag ser att nu, 55, det är 50 öringar. 60 här, vi har 12, 12. Det betyder att det sista ska vara samma. Då. Och det är samma, 1, 1, 2, 2. Så vi kan inte eliminera. Men jag ser med en gång där. 60 för exempel är 5 gånger 12. Då. Så du ska gånga den med 12. Det betyder eh, nummer 2, visst du har så, den, visste den är x, den ska vara 5x. Då. Och där du ser att det som passar är, vi har 4 stycken då. Den är x. Så den som passar med 5, det, de är dito elimineras med en gång. Då. Så 5 gånger 12 blir 60. 000. 60. Så där vi kommer till den eh, två bitarna, A och B, hur kan vi eliminera dem? Vad vi gör, vi kan se på, eh, igen, 12 Tol, 12 mot 35 då. Så 35 kan skrivas cirka 3 eh, gånger 12. Så det var x. Så det betyder den andra ska vara tre extra. Och det betyder blir b. Så till slut vi får vi 3 mot 5 mot en och mot en. Svaret är b. Vi går till nästa. Bestämde årtal som flest mynt har präglats med. Hur stor andel av mynten med detta årtal utgör av en kronor? Så det vill säga en kronor del på hela dag en kronor del på hela det året som är störst. Så let us find. Som är störst, jag ser att, oh my god, här är 107 miljoner, 33 här, 3 miljoner här, 80 här. Vad blir den om vi summerar den? Den blir 140, 140, 80, 51. 51 disse vi har cirka ja, en miljon till då. Vi oss vi har 152 miljoner. Eh, vad med den? 30, 53, 59 och den är väldigt lite. Så nu vi ska vi sammanlägga de åren med 152. Eh, 62, 94, 100 94, 107, 100, 119, det är mindre. Så den är störst, den är mindre, mindre, 60 här, vi kan se på den 60, 95, den också är också mindre. Så det vill säga, största år är 2000. Det är största år. Då ska vi, från här vi, vi har största år, där vi funnit största där då ska vi se på en kroner. En krona är den. Så det vill säga alla disse är och vi, vi gör som En krona är cirka 100 miljarder kronor, miljoner och den totala är 100. Så det är som andel, vad ska vi göra några vi må avrunda det eller det eller gångerna. Så för exempel, om vi, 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 vi reducerar den till 100 då och den till 150 Men då, det betyder den blir så Vanligtvis, om du reducerar 2 för här för den, du kanske reducerar en, en 1 eller 1,5 så du, får, du kommer till 105. inte till 100 då, men det är för enkelhet skyld, det blir då, så blir det 66, 0,66 och cirka så många procent. Då. Men vi har reducerat den översta delen så mycket, det betyder faktiskt att det ska vara mer än, mer än 67. Då, så det är nästan 30 procent. Och det har vi här. Alright, vi går till nästa. Vi har berggrunden kring Voxnadalen. Här vi har en karta, bergarter. Vi har bergarter här och försäljningsinformation. Och vi har tre uppgifter här. Jag har delt karta, två bitar in i två delar. Så att vi vi behöver, vi kommer att sälja här sig detaljerat. Som ni ser vi har vi eh, dessa bergarter och lite information om den. punkter betyder tätort, kobolt, gruva och så vidare. Vi går till spörsmålet. 35. Vad av följande finns 2,5 mil i södvästlig riktning från Manköyen Jag ska sida en svensk en svensk mil är 10 km. Men, om du kommer från England där, en, en engelsk engelsk mil som jag utskrev var 1605 meter, så det är stor skillnad. Så när du ser den, 2 mil du bor i Sverige, det är examen från Sverige. Det betyder att du ska bruka svensk milda. Det vet allerede, men de som kommer från andra land kanske de kan blanda den, Därför jag måste se si denna. Så det betyder att vi ska följande 2,5 mil sydvästlig riktning från denna. Sydvästlig riktning ret är denna. Du har eh, norr, söder, väst och öst. Sydväst är denna riktningen. Sydväst. Men först, vad vi måste göra där? Vi måste först finna denna manskön. Vore manskön ehm, här? Här är manschen. Så, vad ska vi göra? Vi ska gå 25 km i 25 km sydvästlig riktning. Då vi gör vad vi gör, vi går. Men jag ska först måla hur många millimeter jag må gå. Då. Den är inte riktigt här.

Det blir, vad blir det då? 50, 85 mm 85 mm är lik 25 kilometer. Då, då går vi den från den här delen 85 mm Den är ritningen. Då. Ja. Så vi kommer till detta område som du ser. Och det är, vad är det där? Det är fin... Så vi har kommit till 25 25 kilometer. Och det är Finnsjön, fin Finnsjön fin är det till Sveriges fin Finnsjön. För den vite, vite är bara som könad, det, ja, det är finskönad. Det är ingen bergarter där, så är det svarar det. 36-kartan är indelad i fyra lika stora fält som efter sträcken kan benämnas nordväst, nordost, sydost och sydväst. Vilken bergart förekommer i samtliga fält utom det nordöstra? Här är det viktigaste key vocabulary för mig, Dandeda. Den, den betyder som 'yntad', 'yntad' på norsk på engelska 'except' och förekommer. Här måste passa, det står ingenting som är mest förekommer. För det är ingenting att mest göra. Så det vill säga, du ska nu se på eh, alternativer. Den och den och den. Nu vi kan se på vilken av dem är mig, migmatigt granit. Migmatit granit är den. och meta gör lite här. Dala, här. Dala och meta är think, nästan samma men eh, meta är som parallell linjer den andra är eh, random Och den sista, vad är den? Mik, mik, Sten. Så vad ska vi säga? Vi har fyra delar. Det ser, de har delat denna fyra delar. Och vi ska finna en som finns icke i den nordöstliga delen. av. denna delen, det betyder denna delen, vi ska icke finna den. Den som vi letar efter ska icke vara här. Så vi kan nu byna från här och eliminera för exempel nu no, kan vi, se, var, vi kan se på Dala Granit. Eller vi kan börja med Adam. Migmatik granit myggmatikgranit. granit ser ut eh, denna här Två prick två linjer. Samman. Så jag ser på den, eh, jag finner icke den. Alright. Vi börjar ser på Metalonic. Metalonic är vit och sorter. Punkt punkter vi har her. Da. Vi har her. Så det betyr metanionik bye bye. Vi har eliminert den. Fordi den skal ikke være her. Det som vi leter etter. Dala granit. Dala granit er denne som er ikke er parallell. Eh, fokus på den. Vi har vi den. Dalagranit. granit. vi ser ikke det. Men migmatik. Migmatik. Mygmatik omvandlat. Den D. den D är ut som den. Som, eh, som en s. Och den har vi flera här. Och många. Så den är också bye-bye. Vi har eliminerat två stycken. Nu ska komma och se på det andra. Nu, vad ser kravet? Du ska finna... Den som vi letar efter ska vara här alla tre dagar. mu de mer. For example, migmatik granit. Migmatik granit eh, her. Tu, tu prikker. Paralel tu prikker. We are her her. So de o füller krave. Her oso we are o oh, de monge her. Vame her o oh, we are oso her. So de betürs var migmatik. Migmatik granit. Ben for şekere şu birkaç çekeden dala granit, dala granit edem. Random streker, striker. So we are set serpo her da. Random striker yay seri ke her. Yay seri ke her. Ben her yay ser. Defins her. Also defins also her. Her. Tus stycken här, men finns icke här. Som jag ser finns icke här, så Dala Granit, bye, bye. Så svarar A. Vi går till nästa. 37. Utgå från den nordligaste änden av den regionale deformationszon som i söder börjar en kilometer från tätorten Edsby. Fortsätt till närmaste belägna plats med myggmatig granit. Gå där vidare till närmaste tätort. Hur lång är det mellan tätort, tenn och låst kobalgruva? De det är så mycket svenska som gått att det betyder located på svensk engelska. Så, alright, ett år är ett år. Eh, vad vi gör nu, först vi ska finna Gå den nordligaste änden av regionen, regionen dess zon. Vi börjar norligaste söder börjar den här. Så det därför måste vi må finna Ett Edsbyn ett är här. Så regionen zonen regionen deformationszonen är Den som en... Den är linjen. Det betyder vi är vi ska komma till den här linjen och gå. Vi ska utgå från den nordligaste änden. Nordligaste änden är här. Så, vad ska vi göra för här? Fortsätt till närmaste beläggning. Locket plats med granit. marit, granit. Mygg, marit, granit. Eh, granit. myggmatitgranit granit. Vilken av dessa myggmatitgraniten? Två parallella linjer då. Vi ska gå till den närmaste. Närmaste granit All right, vi går då. Vad vi gör. Jag brukar min linje här. Så vi är här. Vad vi gör? Vi letar efter den två parallella linjerna. För exempel, vi har en här, då heter den? 71 mm. Här 66. Här 73. Här 73. 73, 75. Så det närmaste är denna då. 66. Så det betyder vi kan lägga en linje. Från här vi kommer till hitta. So, de va første tilin andratrine de. O vasca vioreno da go derfra vidaretin nermeste tet ort. Tet ort tet ort eh, nermeste tet ort So dereser tet ort vises med en prick. Sort eh, Da visca Finner den närmsta. Vi är här nu. Manson, är skön. närmaste Hamra, vur där? 92. Lille 80. 87. Har vi med andra? lås är mer länge. Så vi har här en. En spik, 90. Vuxna, 51. Så den närmaste, vuxna. Då. Så det betyder vi ska gå till vuxna från här. Då. Så nummer tre. Vad ska vi göra här? Hur långt är det mellan den tredje orten och Laos kobaltgruva? var är du? Eh, lås, här. Så vi ska gå från här till ditta. Oh my god. Eh, LETAS mäta den, eller mäter. Vi är här. Vi kommer till lås. 155, nej, ja 155. Så det vill säga, vi är här och kommer till LETA. Och den blir eh, till 4. Så, 155 mm Vi har, men vi kan bruka våra referenser här. 5 ja, km är cirka 17. Så 17 mm är 5 km Hur många gånger mellan denna? Eh, visst, den är 8, 80, 56. Det är mindre. Visst, den är 9, eh, 90, 63, 96, 3, 50. 153, då. Den är cirka 9 gånger. Så det betyder att vi ska gånga och som med nio, Då får vi cirka 45 kilometer. Svar är bäda. Vi går till nästa. Här har vi tre uppgifter, sista uppgifter och fyra grafer. Och det är egendomsbrott, antal allmänna fall av cykelstölder, skadegörelse, bilbrut och bostadsinbrott 2002 till 2011. Då. Avser bilstöter samt stöder ur och från bilar. All right, vi går till första. 38. Hur många cykelstöder allmänt sammanlagt åren 2006 och 2009? Så sammanlagt, det som cykelstöder. Stöder har valt en riktig grafen för denna så vi misstryker tid. Och vi ska se på år. 2006 och 2009. Då. Så det betyder denne Och vi har 7 eh, här, här och åtta här här. Det är 2009. Då. Så det vill, det vill säga vi har en punkt här, en punkt här, en här och en här. Så vi ska finna sammanlagt hur många. Det kan kan läsa den, men det, här, men det tar mer tid. Jag rekommenderar att inte göra det. Bara grovt sett finns, finns varna Som ser det, där, som där ser, en, två, fyra punkter, de är väldigt nära till varandra. Då. Så om du uh, bara ser, anta en av dem, Vurmeda. där punkter här, den är 70 000. Då. Så detta punkter, du ser, det nästan... Ja. Mitten är 65 000, så du får någon som är 67 och sådana. Ja. En punkt är cirka 67 000. Då. Så vad vi har, vi har hur eh, många punkter vi har, vi har fyra punkter. 67 000. Vad får vi då? Visst, det var 70, vi skulle få 280 då. Men det går rätt av, det blir så mycket, vi glömmer den, glömmer den delen. Eh, så 7, sju, sju åtte, så vad blir det? 268, nu kan vi sätta den här då. Så det betyder att den är cirka 270. 1000. Så svarar sedan. Du kunde bara göra så här läsa den, läsa den, läsa den. Detta. Mer titta. Icke bra strategi. 39. Hur stor var den procentuella minskningen av antalet allmänna bilbrott om man jämför den redovisade perioden första och sista Första och sista Så vi ser Bildbrud och Det har vi här. Vi har, har för det här. Och vi ska se på procentuell då. Procentuell minskningen Och åren, första året och sista året. Första året här. Första och sista året här. Sista. Det betyder 2011. elva Och den är första. Så vad vi gör, vi ska se på denna värden och denna värdena. Eh, ja, vi kan måla denna. Eller vi behöver inte måla den, vi kan bara anta, för exempel. Här är en av dem, För exempel här står det 25 000. Så en av dem 25.000. Så här där ser det icke helt i mitten. Så den är cirka... Den är cirka 220.000 Nej, icke 712. Det blir så mycket. Eh, 10.000, ja. 210.000. Och vad med den Här är mitt vad är här då? Den är 35 000. Så, 35 Här är 35. Så du har 25, den tog upp till 25, det blir 100 000. Det är tur. Den är icke i mitten då. Du har kanske den är som 75, det är 85 kanske. Cirka 85 000. Så vi ska se på minskningen, det betyder vi ska se på den minsta, äh, sista, sista är den. Vi behöver inte se på nullarna. Tre nuller. Och den första. Och vi ska dela den, den första. För vi kom från den första, den första här. Så vad blir denna? Äh, 15, hundra. 25 125 Del på 210 då. Så minus betyder minskningen. Så vi kan nå bli kvitta minus. Vad kan vi göra med denna? Vi kan dela den med fem. Hvis vi delar den med fem, vi får 25 här. Och om vi delar med den, 5 10, 20 är det 40, ja 42 då. Så, vi har fått den. Vad kan vi göra nu då? Vi kan för exempel, vi tränger nämnaren göra 100. Då, 100. Så, vi jag gånger den med 2, det blir 84. Jag tränger 16, Jag tränger då 2. Då. Det betyder eh, 2,4, jag kan gånger den. Då jag får jag närmare nämnaren nästan 100. Då. Vad blir den då? Det blir 50. Från den 2 och då du har 8 här och den du får 2 här. Då får du cirka 60 del på den och det är 60 procent. Så svaret är C. Vad vi gör när vi kommer till? Du ska bara pröva att göra nämnaren 100. Då där. där du har frihet. Du kan avrunda, du kan dela, du kan gånger. Du gör vad du vill. Och fem, eh, 40. Hur stor var antalet allmänna fall av skadegörelse i genomsnitt per år för den redovisade perioden? Okej, okay, vi har eh, skadegörelse. Det har jag valt. Hur stor var antalet? Att vi är intresserade i antalet. Där. Så här är antalet. I genomsnitt, genomsnitt som medelvärden. ...yönemsinit per or. For den redovisade ...orene da. Redovisade åren de ...betür du ska se på hele da. Hele. Ja, her ...jag anbefaler <laughs> dere e, ...ikke ...begine telle den ...mejur ve sumere. Det tar masse tid. Vad jag anbefaler först, lös ...uppgaven grovt sett. Hvis du klär erike det, da, da gå till detaljer. Först grovt

Men det är väldigt lite. Då. Så där MA Eliminera den. Vilken vi kan eliminera? den. För exempel se på den största, 185. 185, den är 75 här. Här är 75. Så 185 är som du är här. Och du ser, Visst du går så, vi kan gå då. Visst du går från Här. Du har bara den biten som är över, de flesta är nere. Så det betyder 185 är väldigt stor. Vi kan eliminera den. Bye bye! 175 Du har den. Se på den. Nörder ska se på den, då, För att få genomsnitt, du måste se på den arealen. Den areal som den musen pekar på. Den areal må vara lik den areal som är under. Ünür duhar den aryal, duhar den aryal, sos tur arya. Nol aryal like, övre o netre aryal like var da duhar fünet yonum So hundra sötü Vi eliminere den oso, bay bay. Vi kan se po e, eh, den minste. De lettere eliminere. Vurdi nol komertil melom de bilirik var da. Så vi har eh, 155 är cirka här. Okej, okay. och det var 75, 55. Eh, det faktiskt skulle vara 5 bitar här. Då. Kanske jag må bara lite mer försiktig. För den, den biten ska vara fem stycken här. För exempel 1, 2, 3, 4 så du må ha lite nere kanske här. Så det betyder 155, du må måla för en neder. Så. Som är ser nu, arealen som är uppe är mer än den arealen som är nere. Arealen ser det? Den är liten och den är så lite visst du sammanliknar med den? Så arealen bestämmer. Så det betyder 155 är också lite. Då. Vi kan se på den 165. 165, eh, vad blir den då? Det var 75, så 65 är nästan som lite mer än mitten. Då. Här kanske. Ja, nu ser på den areal Den arealen som är uppe och lik med den areal det är nästan samma dag. Det är nästan samma kan du anta. Det är riktigt svaga. Så vad har vi gjort? Vi antar den är som 165 och du ser på den här linjen och på du ser på arealen. Areal uppe. Den areal jag menar. Du ska se på, äh, lite på dina ögon. Då. Den areal är nästan, vi kan uh, försälja färgerna. Kanske det är inte helt akurat samma men det är mycket bättre än de, de andra. Då. Så de ska vara samma. Det betyder om vi kallar dem som A1 och A2, de må vara lika, nästan samma. Vi är färdiga, tack för mig, ha det bra!